25-åriga Linnea Claesson spelar handboll i Skuru i elitserien. I stort sett varje dag får hon meddelanden på sociala medier från främmande män. Kvinnor som du skulle behöva få lite kuk och bli våldtagen. Ja, det är väldigt blandat. Vissa skickar bara en massa bilder. Det kan vara bilder på nakna kön, bilder på nakna tjejer, porrfilmer. Hur länge har det här hållit på? Det har hållit på så länge som jag höll på med internet egentligen. Alltså direkt när jag började med MSN så minns jag att det var främmande män som skickade sexbilder till mig. Och runkade i cam var en gubbe som gjorde när jag var 10 år gammal. Jag sprang ut min pappa och var skiträdd. Så det har alltid funnits där. Linnea Claesson har startat ett konto på Instagram för att uppmärksamma vad tjejer och kvinnor idag kan få utstå på sociala medier. Jag tycker såklart att det är fruktansvärt och jag tycker att det tyder på att det finns ett stort samhällsproblem. Det här handlar ju inte om jag personligen, att det är just jag som får mycket bilder, utan det är ju otroligt många kvinnor som erfar det här världen över. Det handlar ju om en skev kvinnosyn. Vill knulla dig, baby? Vad gör du? Är du vaken? Ibland skickar Linnea Claesson vidare bilderna och meddelandena hon fått till avsändarens flickvän, fru, mamma eller chef. Du får ju ganska rejäla hot idag. Hur liksom tar du det? Jag känner väl att det är värt det. Även de gångerna jag blir rädd så känner jag att jag måste orka vara modig. För det kommer en generation efter oss som behöver att vi kämpar nu. Så som våra kvinnorna gjorde för oss förut. Som gjorde att vi fick rösträtt, att vi fick möjlighet att ge oss in på arbetsmarknaden och allt sånt. Nu måste vi kämpa för tjejerna bakom oss som de har kämpat för oss innan oss. När vi träffar Linnea Claesson är hon på väg till Göteborg för att vara med i SVT:s Opinion Live senare ikväll. Jag tycker att det är väldigt viktigt att hitta ett sätt som gör att man själv känner sig bekväm. Jag vet att det är väldigt många som skriver till mig att jag borde ta det som en komplimang, att jag bara borde ignorera. Och jag tycker att det viktigaste är att man blockerar om man vill, man skiter i det om man vill, man polisanmäler om det känns bra. Du kan be om dra åt helvete. Du måste hitta ett sätt som gör att du känner dig stärkt för att du kan stå upp för dig själv.